Hej. Hej, vad vill du ha? Vad jag vill ha? Jag vill ha ett samhälle där trygghet går före skattesänkningar. Så att vi kan anställa fler i vården. Och alla får hjälp i tid. Problemen i svensk sjukvård beror inte på privata vårdalternativ eller orättvisor. Krisen i svensk sjukvård beror på att vi har haft politiker som vanstyrt sjukhusen och nonchalerat varningssignalerna. De har valt att prioritera annat än det som är deras mest grundläggande uppgift. Att se till att vårt lands medborgare är trygga och inte far illa. Att vi får fler kollegor och bättre villkor. Att samhället gör mer för att våra unga inte ska dras in i kriminalitet. Vill du ha ett problem? Ingenting. Skulle det hända någonting? Nej, verkligen inte. Nej. Backa fram, mannen! Ta det lugnt. Han i vit ska ut och den här killen ska följa med ut. Du får följa med mig. Kom. Ta det lugnt. Vad är din gata? Ja, men vi frågar, vad är det här din gata? På vilket sätt är det din gata, grabben? Ja. De här morden, vet du varför de är? Det är för att det är skjut i den här fucking staden. Alla som slitit ett helt yrkesliv ska få en pension som man kan leva på. Träffade jag Siv, hon var 78 år. Hon berättade för mig att hon hade inte ens haft råd att köpa en studentpresent till sin sonson. Och att det vi betalar i skatt faktiskt går hit. Because I don't want to stay in Denmark. We don't all this, no Denmark. What do you want? Sweden. There's 500 kilometers to Sweden. What? Okay, no, how do you think you can walk to Sweden 500 kilometers? We work from Syria to here, no problem. Why do you not want to seek asylum in a peaceful country? That's a good question. We have two reasons. The first one, the salary for the refugees decreased about 50% from 10,000 corona to about 5,000. Inte till riskkapitalister. Jag vill att alla är med och bidrar. Så att samhället kan vara starkt när du behöver det. Nu kommer de. Det är så. Och så vill jag ha en kort med bröd. Men vad vill du ha? Jag tycker inte att Sverige mår bra idag. Och jag tror inte att vare sig Socialdemokraterna eller Moderaterna är kapabla att reda ut situationen. Och jag kanske inte heller kan reda ut precis allting. Men jag är övertygad om att man med ett genuint engagemang och med flit kan förflytta berg. Och det är precis vad Sverige behöver idag. Så vill du ha en förändring på riktigt, rösta då på mig och mitt parti den 9 september. Thank you.